Välkomna till denna lite hastigt sammankallade presskonferens. Jag har noterat att det finns ett visst intresse hos er som rör då Vänsterpartiets giv eller utspel, vad man ska kalla det, tidigare idag då, där man säger sig vilja bryta loss då, eller bryta ut då, delar ur budgetpropositionen och sätta stopp för dem. Och det rör då den här Centerpartiets krav om då nedsatta arbetsgivaravgifter för då personer som befinner sig i en viss åldersgrupp. Det här har vi ju inte gjort, men någonting liknande har vi gjort tidigare när vi pratade om det så kallade ingångsavdraget som det hette då. Så parlamentariskt eller konstitutionellt, eller vad ska vi säga, så finns det ju alla möjligheter att agera för en majoritet i då utskottet och även i kammaren. Om det blir en sån majoritet när det kommer till det här eller inte vet vi ju inte idag, därför att det är ju fyra partier utöver vi och Vänsterpartiet, även Moderaterna och Kristdemokraterna, som behövs då. Och jag kan bara prata för oss, och det är det vi ska göra idag då. Jag har ju under gårdagen och även tidigare riktat ganska mycket kritik mot den här reformen som regeringspartierna med samarbetspartier går fram med i budgetpropositionen som kom igår då. Av det skälet att den är väldigt ineffektiv. Det har provats tidigare också, och det kostar helt enkelt betydligt mer än det smakar. Dyr och ineffektiv reform. Vår syn på reformer och arbetsgivaravgifterna har ju annars riktat in sig mot de lite mindre företagen, att vi kan göra det billigare för de småföretagen så att de kan stimuleras att anställa och växa. Och det tror vi är klokare än att rikta in sig på då enskilda åldersgrupper, i det här fallet yngre. Så att man får då, och det finns ju även gamla människor som har svårt på arbetsmarknaden. Finns det gott om exempel på. Och de flesta unga har heller inga problem på arbetsmarknaden, utan de får jobb ändå. Så vårt besked är att vi är beredda att göra detta under vissa förutsättningar. Det vill säga riva ut den här reformen ur statsbudgeten. Och då få ett utrymme på i storleksordningen 8 miljarder kronor nästa år. Strax därunder. Men nästan 8 miljarder kronor nästa år. Som då går att allokera någon annanstans. Och vår utgångspunkt om man gör en sån manöver är att givetvis, som jag tror Vänsterpartiet själva är inne på, så behöver vi, trots då de här tillskotten som regeringen aviserade i, eller finansministern aviserade igår, så har vi enorma problem då i kommunsektorn, alltså kommuner och regioner och välfärden överlag. Men vi har, och välfärden är otroligt viktigt, men vi har också andra problem som vi kunde, ja, som många av oss har vetat väldigt länge, och det gäller ju egentligen hela rättsväsendet, men i synnerhet och delar av rättsväsendet. Nu har vi alltså en myndighet, kriminalvården, som befinner sig i så kallat stabsläge. Därför att de har över 100% beläggning. Det betyder i praktiken att dömda brottslingar, vi har ingenstans att sätta dem. Därför att läget är så akut. Många av oss som jobbar lite mer intimt med politik har ju känt till det här under en längre tid. Regeringen har då inte agerat i någon större utsträckning. Så vår ingång, om man skulle göra på det här sättet, beskedet är alltså att vi vill göra så här. Vi vill riva ut den här delen ur budgeten och använda de här 8 miljarder kronorna till någonting annat. Vår ingång skulle vara att man tar då de här pengarna som man får loss genom att stoppa den här ineffektiva reformen. Satsa majoriteten eller hälften eller kanske en majoritet in i kommunsektorn, på kommuner och regioner och välfärden. Men också en del då till rättsväsendet. Kriminalvården tänker jag på, men även åklagarmyndigheten som är i en situation där man kanske behöver börja säga upp åklagare. Och det är ju inte så bra. Det är ju bra om vi blir fler poliser så kan vi haffa fler bovar. Men sen är det de som måste åtala dem också. Och blir en finns inte folk till det så faller ju poängen lite grann med brottsbekämpningen. Så det är egentligen i ganska korta drag våra ingångar. Vi är öppna för att göra det här, beskedet är ja, och vi vill att i sådana fall använda pengarna till såväl kommunal och regional välfärd som till rättsväsendet, och jag tänker i första hand på kriminalvården och på åklagarmyndigheten i sådana fall. Och jag tänkte inte bli särskilt mycket mer. Har jag glömt någonting? Nej? Då har vi möjlighet att ta fråga, ja. Hur ser de kontakter ni har haft ut med andra företrädare för andra partier sedan Vänstern gjorde det här utspelet?
Vi har ju inga bilaterala kontakter överhuvudtaget med Vänsterpartiet. Det är deras beslut att det ska vara så. Jag har inga betänkligheter med att prata med dem egentligen, men det är deras beslut. Jag växlade bara några ord som allra hastigast med Elisabeth Svantesson i samband med att vi träffades i finansutskottets sammanträde i förmiddags. Och bara hörde lite grann hur hon tänkte och berättade hur jag tänkte. Så inga djupare kontakter i den här frågan. Men kriminalvårdens akuta problem är väl inte att de behöver mer pengar just nu. Det är väl att de inte hinner med att bygga ut. De har inte begärt högre anslag för tillfället i alla fall. Jag tror man måste jobba i flera spår där egentligen. Vi har ju tidigare tittat på, undersökt och föreslagit möjligheten att exempelvis hyra anstaltsplatser i andra länder. Som norrmännen gjorde det när de hade svår beläggning. Men det är klart att det ytterst är ju en resursfråga. Sen kommer det ju för sent så att säga. Även om de här pengarna skulle komma i nästa års budget så är det för sent. Det här hade ju behövt komma för kanske 10 år sedan. Så är det ju såklart. Men ytterst är det ju en resursfråga. Varför har man, är man fastighetsvärd, då är det jättebra 100% beläggning. För då tjänar man massa pengar. Men är man kriminalvård så är det ganska obra att ha 100% beläggning. Eller till och med mer än 100% som det är nu. Så det är klart att det är en resursfråga. Sen exakt, och vi har också undersökt möjligheten att få fram anstaltsplatser lite snabbare redan nästa år. Och självklart är det en resursfråga. Vi tar upp sen fördelning av de här pengarna. Du nämner 3 områden. Ja, och det vill jag egentligen inte låsa mig fast vid i onödan, utan om man kallar det på något sätt då, även om det blir en lite makaber förhandling eftersom 2 av de ingående parterna inte samtalar med varandra, så får vi någon mening förhandla via er som sitter här då. Och det, den rollen får ni ta på er helt enkelt, vare sig ni vill eller inte. Men det är vår ingång för att göra det. Att välfärden är jätteviktig, men vi kan inte ta alla de här pengarna till välfärden. Utan, ja, det vill jag inte låsa mig vid exakt, utan om vi ser exempelvis hälften till välfärden eller kanske en majoritet strax över hälften och den andra halvan till rättsväsendet. Då. Någonstans där. Men där vill jag inte låsa mig och säga att det här är vårt bud. Blir det inte på det här sättet ner till sista kronan, då går vi härifrån. Ja, Lina. Men ni vill sänka arbetsgivaravgifter generellt. Men när ni får så att säga... Är det inte bättre med liten, inte alls? Ja, det kan man väl tycka om man vill det. Men jag delar inte den bedömningen. Vi har ju som en del i vår vad ska jag säga, återstartspaket så har vi en tillfällig stimulansåtgärd till då näringslivet, till företagarna, vitt och brett. Och det är en ganska markant sänkning. Men den är ju på plats under första halvåret 2021. Den är alltså begränsad till första halvåret nästa år. Och det blir ju liksom en injektion i det privata, eller inte bara privata utan i näringslivet och i offentlig sektor också. Men jag tycker att det är en ganska stor skillnad när vi gör då. Poängen med vår reform är ju att den är just bred, att den riktar sig till samtliga. Den här reformen premierar då de som anställer just unga arbetskraft. Och indirekt då så får man ju säga att den bestraffar de företagare som anställer äldre arbetskraft. De får ju en konkurrensnackdel gentemot de andra. Och den typen av reformer är vi inte särskilt förtjusta i. Förra gången så, när ni gjorde i våras, då var det ju flera saker som ni löpte ut i budgeten. Finns det sådana tankar nu? Det var friåret till exempel. Mm. Tycker du också nej? Det var någon sak till, tror jag. Finns det sådana tankegångar den här gången också? Det ska man väl egentligen inte utesluta. Nödvändigtvis, faktiskt. Jag är inte skeptisk mot lättnader i inkomstskatten exempelvis, men den här varianten som har föreslagit nu, det finns ju lite olika moment i det som regeringen gick fram med igår. Att dels har man en generell, eller det de kallar skattereduktion på förvärvsinkomster. Och den tycker vi är ganska bra, därför att där får du mer i pensionärerna också, det vill säga löntagarna gynnas och även pensionärerna. Men sen så har man ju då ett annat ben i det där man går bara på arbetsinkomster. Där man sänker skatter för dem i arbetsinkomster. Och det tycker jag är lite konstigt därför att nu hör vi finansministern stå och prata om att den här klyftan då, i skatteklyftan mellan tjänst och pension, den ska försvinna. Och den tar de ju bort då med en hand. Men sen så trycker de tillbaka den med den andra handen. Och det tycker jag är väldigt, väldigt märkligt. Det tycker jag är väldigt, väldigt märkligt. Det här är ju en fråga som vi har tjatat om sedan vi kom in i riksdagen för 10 års tid sedan. Och där, av det skälet egentligen, som sagt, inte för att jag är emot inkomstskattelättnader, men av det skälet att pensionärerna inte får vara med, att det gäller bara löntagarna, inte pensionärerna, det gör mig ganska kritiskt inställd till den delen av reformen.
Och det skulle eventuellt då kunna finnas en öppning även i den frågan. Jag kan inte tänka mig att det är någon favorit hos Vänsterpartiet. Moderaterna kanske har svårt för att säga stopp eller säga nej till det. Det vet jag inte. Ulf. Men Moderaterna är ju mer kritiska till sänkningen på förvärvsinkomster eftersom det motverkar arbetslivet. Ja, och i den frågan så finns det då ingen förutsättning för att uppnå någon parlamentarisk majoritet att bryta ut den. Menar du då? Ja, eftersom jag nu sa att jag tycker om den. Därför jag menar det. Ja, därför precis. Är jag lite fundersam till att du säger att du ser goda möjligheter. Eller? Nej, det skulle vara den andra delen då. Den delen som bara gäller löntagarna där pensionärerna inte får vara med. Det är ju två skattelättnader. Jo, en stor som gäller... Är inte Moderaterna lika kritiskt? Nej, jag menar det. Det är möjligt att de inte vill vara med och då finns det ingen möjlighet. Ja, men då är vi överens. Jag tror att Vänsterpartiet säger ja till mer pengar till rättsväsendet? Och vill väl satsa allt på kommuner kanske och regioner? Jag vet inte. Det är det jag menar. Att med att, vi har ju inga bilaterala kontakter, vi och Vänsterpartiet. Det är deras beslut. Och det är därför jag menar med att i någon mening så går den här så kallade, eller förhandlingen går via er som sitter här. Då. Så den frågan får du ställa, Peter. Enligt Löfven så är det... Använder Vänstermoderaterna som bulvan för er inflytande? Är det en analys du instämmer i? Ja. Någon kanske borde förklara för regeringschefen hur många mandat riksdagen består av och hur många mandat hans två regeringspartier, inklusive de två samarbetspartierna, samlar. Hälften eller majoriteten av 349 175. Har man mindre än 175, då får man inte alltid igenom sin politik. Någon kanske borde förklara det för regeringschefen.